jag hoppas på att vi ska gå segrande ur det. Men det kommer att bli en otroligt tuff match. Jag menar, senast i fjol så kvalade Ängelholm upp till Allsvenskan. Gjort det bra. Jag möter TFFs klubbdirektör Mattias Kronvall 3 dagar före premiären i Superettan mot Ängelholm. Han har nyligen gått in i sitt nya jobb till 100% efter att ha kombinerat klubbdirektörsjobbet med sitt tidigare arbete på E.ON under första kvartalet. Nu ska han med sitt stora engagemang och nytänk vara med och utveckla Trelleborgs FF. Förhoppningen är såklart att klubben ska ta sig tillbaka till högsta serien så fort som möjligt. Vi har en god kvalitet i truppen, rent spelmässigt och som lag här och runt omkring. Men jag brukar säga att det är vi och 5 till som konkurrerar om det här, va? Om jag då tittar så. Men det är ju klart att alla 16 lag är där, men jag ser väl 5 favoriter utöver Trelleborg. Det var ju upptaktsträff igår och vi blev tippade väldigt sökt av de många tränarna i Superettan. Ett favoritskap på klubben. Hur ser du på den pressen? Jag ser det inte som press, jag ser det som ganska väntat att lagen som trillar ut, om de har lyckats bibehålla sin trupp från Allsvenskan, får en viss favoritskap. Man kan väl säga att med den, vi har ju en kvalitet i truppen och får vi en, som jag brukar säga, ödmjukhet, tålmodighet och ett hjärta med lite marginal på vår sida kan vi vara där uppe. Men det kommer bli tufft och många om det. Vad är skillnaden på TFF i höstas och nu? Ja, det är en bra fråga. Jag tror att Trelleborg i höstas var ett stukat lag. Ett lag med inte så mycket självförtroende och en viss osäkerhet. Jag tycker att ny energi har tillförts, ett nytt spelsystem har tillförts och kanske vissa spelare har kommit lite mer till sin rätta i vissa positioner. Och sen har Alf och han kommit in med nya idéer och nya tankar. Och de har skapat detta. Du har varit med och ramlat ur med TFF 2 gånger och så tagit steget upp. Hur är det här att ramla ur från Allsvenskan? Nej, det är aldrig, helt enkelt, det är aldrig skoj. Så är det ju, men det är små marginaler och i Superettan är det lite annorlunda spel, lite rejälare är det, och det måste vi vara medvetna om. Det återstår att se om TFF lyckas knipa 3 poäng redan i premiären på fredag. Mattias Kronvall hoppas också att Trelleborgarna sluter upp. Minst 2 500 har han som publikmål. Att man börjar påsken med att se på Trelleborgs FF och premiär i Superettan, det har varit otroligt roligt. Är du laddad nu inför matchen på fredag? I högsta grad.